Värld. Vi kommer höra 78 strängar. Det unika instrumentet heter qanun. Och välkommen till Faisal Razi, en av Iraks mest framstående qanun-spelare. نعود للموسيقى مرة أخرى، ولكن هذه المرة مع 78 وترا. آلة القانون هي واحدة من الآلات التي لها سحرها الخاص في عالم الموسيقى. نبقى الآن مع أقدم العازفين وأهمهم على آلة القانون في العراق والعازف الأوحد في السويد فيصل الغازي. Thank you.
Jag vill presentera upp på scen en enastående person, regissör, vän och förmedlare. Du är den tunna linjen mellan föreningar, organisationer och medierna. Du riktar oftast kameran mot de händelserna som hamnar då i skymundan. Jag vill välkomna upp Firas Razak för att presentera och dela ut priset. Kväll, fantastiska människor som finns här i den lokalen. Äntligen, äntligen har jag gjort. Jag är glad och hedrad, känner jag mig här nu. Står på scenen och delar till pris till Fosterland-teamet här. För ett fantastiskt jobb. Bakom det serieprogrammet. Och jag känner mig extra glad att vara den här länken som jag sitter över här nu. Mona, tack. Det är ett stort ansvar måste jag säga att jag har lyft på mig, men jag känner mig oerhört hedrad att ha det ansvaret. För att göra någonting, eller bli en bro mellan varandra helt enkelt. Jag vill säga att vi och de som Fredrik sa, det är bara vi här. Och det måste jag också nämna, lite tråkigt, sorgligt, att han är med på något sätt tycker jag. Det tror jag, det är jag ganska säker på att han ser med någonstans och ser detta. Och ja, det blev som exakt han ville, tror jag. Ja, nu är det så. Nu är jag representanten från de här fyra föreningarna och organisationer som har gjort det möjligt att vi samlas här ikväll. Iraks kulturföreningen. Iraksiska kvinnoföreningen, Nanar kulturmagasinet och Europeiska föreningen för människoutvecklingen. Jag börjar med att dela första pris till Fredrik Ennevall. Representanter, Irakiska kulturföreningen, Europeiska föreningen för människoutvecklingen, Nanar kulturmagasinet och Irakiska kvinnoföreningen. Välkommen! Och nästa är Hanin Chakra, välkommen. Hassas.
Klas, välkommen på scenen.